Hallå, ja. Då var det fiske igen. Jag står här och väntar på Jonathan som ska med idag. Min tävlingskamrat från Västbo Borre-tävlingen sist då ju. Han får sällskapa i båten idag igen. Ja, jag ligger bara precis jämte rampen här så tänkte att jag skulle rigga upp lite, fixa kamerorna och sånt, men jag kunde ju inte låta bli att ta ett par kast här med mina nya grejer. Och det resulterade väl ganska bra. Började med denna Sixth Sense Gyro Tailspinner tror jag den heter. Det här för mig. Jag tror det är Gyro, men det är Sixth Sense och så Tailspinner då i alla fall. Som är riktigt nice. Lite nya prylar från Borre-butiken här idag då. Jag kan visa vad som ligger här i håven alldeles strax, men jag tänkte jag skulle visa startfemman här typ. Ja, det är ju den gyrospinnen. Sen har vi de här sjukt läckra chatterbaits där då, som man kan bygga ihop själv om man vill. Pilla lite med det. Och en lila trailer där. Sixth Sense Divine Twinbaits. Redigt heta med. Testa på dem också. Och en ny Sacco Bobbler, eller jerkbait menar. Den ser fruktansvärt het ut med. Nu ska vi testa lite. Och såklart så tar vi favoriten från förra gången med. En Adrenaline Bug från X-Zone. Ska vi sleva på med. Men nu ska ni få se vad som ligger i hoven där borta. Stoppa ner den andra GoPro bara. Här ska ni då få se två ivriga abborrar som vill ha Gyro Tailspinner. Det var inte mycket snack om saken, utan det var bara kasta i och sen kom de flygandes. Ja, ganska granna va? Den ena är väl 45 tror jag i alla fall och den andra har inte mätt än, men det var en liten snabb mätning där. Men jag tänker att Jonathan kommer alldeles strax, får han hjälpa mig och mäta lite och kika på de fina abborrarna. Ja, ingen dålig start. Hej! Vi ska se en mätbild först tror jag. Men de inte får upp den ibland, eller vad? Nej, det är lite tråkigt. Men det blir skitbra blir det. Det blir fint. Kolla vilken fin fisk. Första på gyrospinnen där. 44 var den. Ja, andra fisken blir det. Kom igen nu, simma iväg då. Kanske väntar på sin kompis där. Vad bra, jag ser ju kameran under vattnet här så jag ser ju exakt vart fisken är. Det är snyggt. Den var ändå lite rund liksom. Ja. Så jäkla små. Nej, precis. Det där var ett mindre kameran. Ja. Okej, då är Jonte med i båten också. Yeah, riktigt nice. Ska vi dra och borre så bara skriker om det. Men fan innan, jag har ingenting att äta. Jag tänker inte ta med mig liksom kall fisk och blöta pommes i alla fall. Och så inget bröd. Vad fan? Det finns ju ingenting, jag orkar inte koka pasta och så heller. Så kommer på att, ja just det, en liten kall gröt. Det blir bra. Kall gröt? Har du inte ätit en sån här overnight oats? Typ. Jaha, overnight, okej. Okay. Ja. Ja, jag tänkte på den där havregrynsgröt. Ja, det är ju det egentligen. Ja, fast man gör det, det är något speciellt. Man, Nej, det är bara att hälla upp det och så hälla på mjölk. Ja, okej. Okay. Ja, den har inte chia-pudding jag käkat som är så här overnight. Men ja. Det är gött med. Det står ju lite fisk i alla fall på grinnan, men kan inte se något större så. Det är bara rätt ut så. Ja, massa småttingar. Den jag kan plocka med småttingarna med andra. Ja, gör det. Jag har haft en riktigt tuff vecka så kan jag säga att
Vad sa? Seglat. Ja, jobbigt. Nej, jag kommer hem från Italien. Ja, stackaren. Jag kommer hem från Italien. Ja, det låter tufft. Ja, och inte segla. Alltså, ärligt talat. Det var, tror jag, en liten jätte. Ja. Nej, det är fan skitstora på det för helvete. Skojar du? GoPro, ja, precis. Fan också. Där ja. Det är solkräm i hela jäklar. Ja, kanske inte apstor. Men... ja, haven. Nej, jag tror det var, jag var helt hundra på att det var gädda när det kom så jävla så snabbt. Full fart. Ja. Den är skitfin på det. Den är jättefin. Jäklar alltså. Ära. Den är adrenaline bag. Okej. Okay. Feting nice. Då kommer närmare kameran så ni ser den lilla racken här. Så, adrenaline bag. Rätt upp i manipen bara. Eller gommen är det visst. Så, adrenaline bag. Heter de här. Kolla läppen. Jäklar vad konstigt. En riktig pussman. Ja. riktig pussman. Konstig läpp här. Aldrig sett innan. Går liksom uppåt. Coolt. Jag ser snabbt. Det är en 43a. Va? Det är inte så illa. Andra över 40 idag. Jag fick ju bara smörja in med fisken. Ja, precis. Du ska få ta nästa eko. Kan du göra fan på att det är en gädda? Jag tror det var en gädda som låg på botten här. Jag var tvungen att testa. Kolla lite. Så kommer den som en raket. Det brukar vara gädda, men så såg jag det precis under vattnet här. Riktigt grannborre ju. Det såg väldigt gäddigt ut. Ja, det var det. Så väldigt. Han har fått inspiration kanske. Ja. Ja, ja, gött. Jättebet. Ja, nice. Första borren, tror jag. Ja. Det är det. Ja. Inte så stor. Vad fan, dina kompisar då? Måste vara sugna på en jerkbait. Den har typ missat sitt hund. Ja. Liten, men rätt sort i alla fall. Jajamän. Härligt. Abborrjäkel. Där har vi någonting. Det är en gädda. Ja, det känns som det. Känns gäddigt. Ska fan i min gyrospinne. Väldigt gäddigt. Jag ska vara redo med håven så inte den tittar igen. Kommer den. I fart. Gäddan. Sitter perfekt. Oh, jävlar, bra fart. Ja, det är så jävla kul när man ser så bra. Är det häftigt? Ja. Jävlar, jag blir arg. En pigg. Oj. Så, ja, jädda där med. Det är klart. Lite helmål står som goda, fina grejer. Vad är det för något? Magnetiskt liten kula. Jag kan inte minnas att jag har en sån. Tapsen är okej. Okay. Ja, ingenting att visa upp. Vi kan skaffa en sån som beter nu. Det levererar ju både stora abborre. Ja. Får du göra? Bara butiken. Oh, nej, eller vad händer? Jäklar, hur tog jag det? Fan. En stor jävla abborre eller? Nej, ingen aning. Han är riktigt liten än. Han är riktigt bäst. Photoshop på den. Inte ens de små kan stå emot.
snabbrackare. Ska man bara fiska med en jävla mikrojiggar eller vad är det frågan om? Vad fan ska jag göra? Ska jag ta mig till... Här är en massa abborrar under båten som jag ser här. Det är ett gäng här under. Ja, de simmar bortåt nu. Men... Okay. De simmar bara precis skuggorna av dem. Där satt den. Jaså! Och kolla, hur många som helst. Hur många som helst. Kasta dig bakom. Ah. Hur fan? Hur många som helst. Ska du vara då? Nej. Oh, jävlar, den kanske är ganska okej. Okay. Ja, jag tar inte jag ska ta den. Nej då, det är lugnt. Fiska på. Det är fan stor borre. Ja, fan, jag måste ju... Det var ju fan... Jävlar vad den drar. Jag kan göra hålen. Ja, kolla. Nej, det kommer ju fler, det kommer ju fler. Det kommer ju fler. Jävlar vad stora de är. Det är ju as, är det. Alltså. Bra. Jävlar. Vad tog den på? Ja, den... Masken. Neko. Det är det som behövs ibland, något som sjunker så fruktansvärt segt. Ja. Tack, tack. Nu har vi stått här länge. Varam. Yeah. Finborre. Det var många där med. Jag bara kommer. Var det ju den nekoriggade Angler Choice-masken som gör det idag igen när det är riktigt, riktigt trögt, så har det fungerat riktigt bra. Jag får dem till att vakna till lite. Det är gött när det blir så. Jag tar ett snabbt mått. Och det är en 46. Ska ta en bild. 46, ja, jag sumpade lite. 20. Oj jävlar, här är fullt med borrar precis bakom båten. Jasså. Jag ser dem här nere, jag tror de står och kollar på min wacky. En av dem i alla fall. Det är liksom 3 meter ner typ. Kan man gå bara och kolla? Ja. Ska se. Jag ska se om... Nu ser man min wacky där när vi åkte fram lite. Ja, där bakom. Ja, jag ser. Kom igen då. Nej, wacky. Har du något att lägga på minnen? Ja, så gör jag. Ja. Men den låg ju bara helt stilla, va? Eller? Ja, den bara sjunker sakta. Den sjunker så jävla sakta. Det är så enerverande fiske så det finns inte. Men det hög till slut. Japp. Jag ser att ni är sugna för fan. Där ja. Jajamän. Wacky wacky. Kommer hela gänget efter mig. Jävligt coolt. Oh yeah. Den är inte lika stor. Kolla, hur snygga de är. Wacky wacky backpack. Så. Kul. Ja, tackar. Det är Wacky som gör det igen. Het. Oj. Jag kan ta uppdateringen här då. Och det är ju då Wacky. Med en Angler Choice Speartail som gäller just för tillfället. En enkel wacky rig där med noll vikt på. För de är fruktansvärt tröga. Och så kastar vi ut det. Vi får se om vi tar en till.
ganska segt att fiska med, men fruktansvärt bra ibland. När inget annat fungerar så ja, fungerar den tydligen. Alltså det är bara den här singla ner långsamt. Ja, sjukt långsamt. Alltså. Ibland är det, man ser typ som när man kör med livescopen och man kastar en ned. Mm. Så det, man ser, reagerar lite och så bara, nej, orkar inte. Men så kastar man ut den då. Ser man då och så sjunker den sakta, sakta, sakta efter. Och så ofta är det på botten ändå. Mm. Jag smäller det. Kameran där. Det var svårt, jag vet inte. Spelar ingen roll. Så, släpper vi i den. Stökigt. En älg som är ute och simmar nu också. Då har vi sett två älgar ända borta och så en som var på andra sidan sjön här och simmar lite. Svalkar sig. Jag tänkte att det kan vara lurt att komma upp, men det gick fint för den så det är skönt. Ibland känns det bara så jävla onödigt när man ska dra igång den stora motorn och så kör man snabbt och så en minut senare så är man framme. Det är ju fan. Jäkligt smidigt dock. Ja, det är ju det. Men det, är liksom, det tar längre tid att bara lägga igång i spön och dra upp elmotorn än vad det tar att bara köra liksom. Ja, men det är jävligt gött. Tror mig en stolt innehavare av en femhästars motor. Det går snabbt. Ja, det är lyxigt. Ah! Har vi sett någon mönster än? Det var bara käkna och armarna tagit. De har tagit på käften, de har tagit på wacken och tagit på vad de har tagit. De tar ju på allt. Det är det som är fel. Det har inte varit en riktig röd tråd. Nej, inte jerkbait i alla fall. Nej, det är inte stor. Jerkbait. Gatt! Ja, en fisk! Äntligen! Äntligen! Så blir den inte stor. Det är en fisk. En fisk. En borre. Den är helt enorm borre. Ja. Dagens minsta. Ja, typ. Oh yeah. På en jig jag inte ens tänker nämna vid namn. Det är inte värdigt. Jäklar, kommer som raket. Så ja. Ja. Amen. Mini. Små borre. Oj. Snyggt. Tackar. Inte mycket att höra för. Hallå, här kommer vi fram här va? Står vi fronten och fiskar. Grundområde. Spännande. Fan, om inte det var en liten betesfisk eller vad? Swimma förbi.
Jag har tänkt på det skitmånga gånger och bara köra ut med vassen in där, men jag har aldrig blivit av. Nej. Nu vet jag inte hur djupt det är, så vi kanske suger rejält, men tänker att vi ska göra det. Glider ut med, kastar lite jerkbait, ja. Vad kör du? Du kör chatter. Jag tror ju inte på det, men jag hoppas på det. Jag har kört ganska mycket jerkbait ändå idag, men jag har inte haft en fisk på den. Tror att jag hade ett hugg innan pet. Men de kanske vaknar till och smäller det. Där ja, kom den. Fast det var ju inte mitt drag då förstås. Nej, jag tappade den. Aj, gädda. Ja, jag tror det var en gädda. Jag tror det var en gädda. Ja, där kom den. Ja, det var en gädda. Ja, första kastet med sackorna här då. Kom en gädda. Jag vet inte vad jag var ute efter, men... Ja. Det är runt där ditt spö. Ah, ja, då får jag utanför ett spö. Krille, spöna i här bak. Det var inte bra. Vänta, vänta. Jag tänker tillbaka. Kaos. Kaos, ja. Nu kan du sitta med det. Ja, jag kommer. Au. Nej. Ja, det kunde man lägga sig fram på. Det kunde jag ha räknat ut med röven att det skulle hända. Men jag chansade och det gick åt helvete. Så. Nu kör vi igen. Ja, fan. Kommer nog bli av med ett spö snart. Rädda två gånger. Ja, ute och gå med båten här. Rasta lite. Alltså jävla lågt vatten, så vi kommer inte under bron annars. Massa småfisk. Att storjädran kommer att bita mig i tårna nu. Jag får muddra kanalen här. Det får de nog tillgöra. Ja. Det är jävligt. Kom igen. Jag sönder den jävla kopplen. Jävla dumheter. Ja, ska den här torkan fortsätta så är detta sista gången jag fiskar här i år. Ja, det blir svårt att komma igen. Ja. Plus att de har gjort Sveriges sämsta jävla ramp här med. Jag såg skitfin ut när jag kom. Tänkte fan vad gött att de har fixat rampen. Betong och allting. Backar i, smäller till så in i helvete. Ja, då är det hela dropp på en halv meter där längst bak. Båtkärran ligger på rampen. Förbannat, kom igen då. Snart så. Så, jävlar. Ut på andra sidan. Åh, det blir djupt. Nej. Ja, då har vi gjort den här dagen på sjön. Det blir väl ändå ett par fina abborrar för min del. Jonathan hade väl inte jättestora kanske. Men ja, ja. Och det var ju ja, första här som precis när jag kom ut, så var ju den här Sixth Sense Spintail. Leverera några fina, eller två fina snabbt där, men sen har inte den, den har bara levererat någon gädda och en liten borre till, tror jag. Och ja, vad fasen är det sen som har levererat? Just det, Wacky var den stora vinnaren idag igen. Den var så jäkla tröga. Ja, ja. Det märktes väl ganska tydligt ändå, tycker jag. Ja. Vi kastade precis allting vi kunde på dem, men till slut så var det Wacky de föll för det. Riktigt, riktigt sakta. Singlade ner och kunde de inte motstå. Mm. Nej, nu ska vi se om vi kommer upp för den här jävla skitrampen de har gjort här. Ja,
Jag får nog dra på den jämte rampen istället. Det är jävligt bra. Jävla skitsmål. Ja. Jag får köra ner gräset där och så ja, och ringa dem och fråga vad fan de har tänkt med. Det var ingen bra ramp. Mm. Det. Nej, men det är fint. Vi kör på det och sen vet inte riktigt vad som kommer nästa gång. Det blir väl ingen film nästa helg kanske, utan kanske helgen därpå igen då. Hoppas jag på. Får vi se. Det är ju mycket borrefiske nu. Vi rekar ju inför tävling. Även han, min motståndare. Jajamän, så. Ja. Han kan inte ge mig några idéer här nu. Nej, precis. Jävla dumt att vara ute och visa vad som fungerar här. Men ja, det ska nog gå bra ändå. Jajamän. Det fungerar säkert inte nästa gång. Ja, vi kör på det. Hej på er.